Hejsan! Ni var jättemånga som undrade hur vi hade gjort den här rosetten som Naomi hon hade förra veckan i håret. Så jag tänkte att vi skulle visa hur man gör en sån rosett. Så det är bara, jag kan säga att jag är inte alls duktig på vad gäller hår och frisör och annat. Men det blev faktiskt rätt så fint, eller hur Naomi? Yes, så det är bara att dra igång. Ska vi se, så. Så drar man bak håret så här. Tänk som en vanlig klassisk hästsvans, tofs. Kan man ta lite spray i så att det ska hålla sig bakåt. Kan ju säga att goda vänner till mig och min syster är frisör, så de skrattar säkert när de ser detta, men de vet hur otroligt dålig chef som det är. Men du tycker jag är duktig när jag blir, eller hur? Så. Tar man och kammar bak håret så här. Harry, vad gör du? Harry? Ha? Vad gör du? Mamma. Hej. Hej. Så. Ska man sätta den rätt så högt upp där man tänker liksom att man vill ha rosetten. Så tar man en vanlig gummisnodd. Tar man ett var. Och det sista varvet gör man så här. Som en knorr. Så man inte drar ut hela vägen. Och så är det viktigt att håret då ligger framåt. Så. Kan man välja att dra ut den här lite. Beroende på hur stor rosett man har. Och så försöker man hitta mitten här på detta. Jag kan säga att Naomi hon har ju jättelockigt hår. Så det blir rätt så, hon har rätt så krusigt hår, så det är ju faktiskt lättare för er som är icke-lockigt. Så, försöker man dela det så på mitten. Sådär. Tar man håret som man har här fram till, kan man borsta det lite så här. Sen drar man den över. Sådär. Så, då har jag satt in 3 stycken klämmor där. Det är såklart beroende på hur mycket hår det är. Så tar vi den lilla fläppen som är kvar. Inte borsta den igen. Nej. Drar vi upp den på andra hållet. Jag håller på att greja med borsten. Jag håller på att greja med uppfinning. Runt igen och avslutar med en klämma. Klämma går man. Så, Harry, har du sprayat Harry? Ja. Kan du hämta det till mamma? Ja. Ja. Och den. Kan jag få låna det? Och det. Ja.
Tackar. Varsågod. Tack. Tada! Titta på mig, gumman. Rosetten är färdig. Ni ser Naomi, eftersom hon har så lockigt hår så blir det rätt så krusigt. Och då brukar vi få ha i lite andra grejer i för att det ska bli lite lenare eller vad man ska säga. Och det hade vi inte idag, så idag får den bli lite så krusig, men det är bara fint. Du tittar lite på sidan, gumman. Så de ser den där. Kolla, alltså hur sött är inte det? Ah, dum di dum di dum. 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 Hoppas ni blev nöjda med min lilla tutorial. Kanske ska börja sadla om. Alltså när min syrra ser detta eller Malene, en god vän, troligtvis kommer de skratta. Men hoppas jag kan inspirera er i alla fall. Dum-di-dum-di-dum. Dum-di-dum-di-dum. Dada! Hejdå! Hejdå!